Ja, och det där får tjäna som en slags introduktion till vad som nu komma skall. Nu ska vi börja prata om jazztrumspel i ett historiskt perspektiv. Och Det jag nu spelade får ju symbolisera kanske hur man spelar idag. Det vill säga att man använder hela trumsättet. man uttrycker sig ganska fritt. Alla roller som vi kommer gå in på snart, som instrumenten har, har lösts upp lite grann. Jobbar helt enkelt med hela kroppen och är ett med musiken och instrumentet.